Hej par! För cirka 15 år sedan började jag experimentera med LED-teknik efter att jag förstått att livslängden på LED-lampor är bra mycket bättre jämfört med glödlampans livslängd. Jag började då tillverka ljusramper utav lysdioder och använde de här för takfotsbelysning i huset. Och här har vi lite rester av det jag donade med då. Motstånd, kopplat till batteri och lysdioden då. Eller i mitt fall med takfotsbelysningen så kopplade jag till en 230 adapter, 230 volt. Jag kommer ihåg att det var roligt att skapa med kunskap. Och så höll det mycket, mycket bättre än dåtidens traditionella lampor. Idag, 15 år senare, är LED-lampor välkända och exploderat på marknaden. Man finns överallt, allt från strålkastare till julbelysning med mera. När vi använder LED-lampor och LED-teknik i ett 12-voltsystem, så som i en husbil, har stora fördelar då vi får ner effekten på lampor och apparatur som i sin tur påverkar ampären som ofta blir hög i ett 12-voltsystem. Jag kommer i den här videon förklara vad en LED-lampa är och hur LED-teknik fungerar. Samt ger en förklaring på dess verkningsgrad jämfört då med den traditionella glödlampans. Så, vad är en LED-lampa? Och hur fungerar LED-teknik? Vi hör ordet LED-lampa hit och dit, men vad är egentligen LED för någonting? Och hur fungerar det? Jo, LED står för Light Emitting Diode, vilket är lysdiod på engelska. En LED-lampa är alltså en lampa uppbyggd av en eller flera högintensiva lysdioder. Och ett vanligt fel som flera gör är att benämna LED-lampor med LED-glödlampor. Men LED är alltså en sak och glödlampor en annan. Det var nämligen en ryss vid namn Oleg Vladimirovich som uppfann lysdioden under 1920-talet. Det var dock först vid 1962 som en lysdiod i det synliga ljusspektrumet utvecklades. I dagsläget hittar vi lysdioder både i det synliga ljusspektrumet samt över och under, det vill säga ultravioletta och i det infraröda ljuset. När en traditionell glödlampa lyser gör den det för att vi har skapat en trång passage, glödtråden alltså. Där vi pressar igenom en massa elektroner. Och friktionen i den här trånga passagen gör att det blir så varmt att tråden börjar glöda. För att glödtråden inte ska brinna av har den kapslats in i ett lufttomt glaskupa. Och då syre saknas kan det inte börja brinna. Thomas Edisons stora uppfinning glödlampan bygger på det här. Han gjorde en hel del annat också, både bra och dåligt, men det är en helt annan historia. En nackdel med glödlampor är den dåliga verkningsgraden, det vill säga hur mycket inmatad effekt som blir till något nyttigt. I fallet med glödlampan blir cirka 5% till ljus. Resten blir till värme. Som vi märker om vi tar i kökslampan hemma, det är varmt. Och vad är då en LED-lampa? I LED-lampan skapas ljus på ett helt annat sätt. LED står för Light Emitting Diode, det vill säga en diod som sänder ut ljus. Av den energin vi stoppar in i en LED-lampa får vi idag ut cirka 30-40% som ljus. Jämför det med glödlampans 5%. Om vi vill ha det lika ljust i båda fallen betyder det alltså att vi klarar oss med en lampa med runt 7 gånger lägre effekt. För att grovräkna lite kan vi säga 10 gånger lägre effekt. Så håll för sista siffran på effektsiffran watt för en traditionell glödlampa så ser du ungefär vad som krävs av en LED-lampa. En taklampa till exempel hemma på 60 watt motsvarar alltså i grova drag av en 6 watts LED-lampa.
Minns ni effektlagen som jag använt i flera av mina videor på vår kanal? P är lika med U gånger I. En LED-lampa behöver på grund av sin högre verkningsgrad 7-10 gånger mindre effekt för att avge samma ljus som en glödlampa. I husbilen har vi oförändrat 12 volt i vårt system. Det betyder att om effekten P, watt, sjunker måste även strömmen I, ampere då, sjunka lika mycket. Eftersom spänningen U, volt, är konstant. Om du drar lägre ström ur ditt batteri förbrukas under en viss tid mindre energi, wattimmar eller ampertimmar. Då räcker också batteriet 7-10 gånger längre. Därför sparar du dina batterier i husbilen när du använder LED-lampor och LED-teknik för din apparatur. Sen har vi något som heter PowerLED. Och PowerLED är namnet på en lysdiod med en väldigt stor ljusintensitet i förhållandet till strömförbrukning. Och lysdioder är känsliga för värme och även så PowerLED. Och genom att leda bort värmen som utvecklas av framförallt PowerLED:erna kan man bibehålla ljusflödet som annars vid temperaturökning minska. Även en lysdiods livslängd påverkas av värme och det är därför viktigt att i starka PowerLED där värmeutvecklingen är relativt hög leda bort den här för att inte skada komponenter och bibehålla ljusflödet. Olika användningsområden som jag har idag med LED. Om vi kollar rent generellt på vad LED, det vill säga lysdioder, används hittar vi bland annat statusindikationer på exempelvis din stereo, fjärrkontrollen där vi kan ha IR, infrarött ljus som är lysdioder, LED-TV, LED-skrivare, moderna trafikljus med mera. Alltså, lysdioden används flitigt i vårt samhälle och LED-lampan är enbart en av få användningsområden för lysdioden. Jag hoppas jag har gett er med den här beskrivningen då, en förståelse vad en LED-lampa är och hur LED-tekniken fungerar samt dess verkningsgrad. Glöm inte att prenumerera på vår kanal så ni inte missar kommande videor som kommer kontinuerligt varje vecka. Ha en fin dag och ta hand om er till nästa gång vi ses. Hej på er!